Hey San, ik ga Visa hier, wie kan spelen met waaraan? E-Zero ID. Zo heb ik Zero ID. Maar behoeft dat go till multiplayer game lobby? Dat er met login aan, met leuzen nooit. Maar ze kunnen accepteren al den der greer. Ze den voor het komma i, accepteren greer. Zo heb je connect. Oh, jager host. Je klik op host game. Je kan wender den server neemt som standaard. Je kan aanwender en leuze nood. Oh, nu ska vi wenta på en motståndare. Så det blir Ludvig. Så vi ska kolla när han kommer i. Jag pratar nu med honom i engelska. I am there. Jag är redo. Och vi ska vänta till han kommer dit i mitt spel. Jag kan bara vänta, men jag kan redan välja en annat map. Så jag kan använda till exempel Acropolis Bay. Så vi är bara med två. Så vi kan bara välja. Så vi skulle välja ett tvåspelare map. Men i den här match, i den här tournamentet vi har med fyra, så man behövs välja fyra spelare. Bara klicka på search map och fyra. Den här kartan kan man välja av. Men jag kan vända Acropolis Bay för att två. Kanske Ludvig är inte med på det. Vi ska se när han kommer i. Också detta är inte en rated game. Så vi ska stänga av det. Det behövs inte att vara en rated game. Så jag pratar ni lite grann. Okej, hoppar vi startar. Britain's start again. Oh. Så han behövs att klicka I am ready again. Så nu spelar jag emot Ludvig. Och vi ska bara göra det ett minut. Så jag ska GG snabbt. För det är inte viktigt att vi spelar hela matchen. Så till exempel så jag bara. Så jag bara attackerar honom och vi ska se. Så jag trycker på enter. Good luck, have fun. We stop after 1 minute. I will resign. Så detta hur man kör. Ja, så detta så här jag kan ha installerat att jag kan se det i game timern. Så 9 minuter kvar så jag kan bara köra till sin bas. Detta är det. Så jag attackerar honom nu men detta är okej, jag ska förlora. GG. Så för att resigna, man klickar här på resign. Vill du göra det? Japp. Så nu har jag förlorat. Och Ludvig har vunnit. Så jag kan göra quit. Det är oviktigt att vad jag gör. Så nu kan jag hitta mitt spel i main menu, multiplayer replays. Och här kan jag se den replay. Och jag kan också kopiera det från min dator. Men jag ska visa det i ett annat video. Så, det är den väg att man spelar varann, emot varann i Zero AD. Det var bara ett versus ett istället för två versus två som vi gör i den här turneringen. Okej, okay? Så lycka till. Hej då.